Hej, välkommen tillbaka. Det är fortfarande kapitel 3, men lite svårare denna gången. Därför är det bråk med olika nämnare. Om du vill följa med så tittar du i sidan 54 till 56. Men genomgången är ju i sidan 54 och 55. Okej, vi kan börja. Bråk med olika nämnare. När det är olika nämnare, se till att ni ska förlänga den eller förkorta den så att den blir lika eller samma nämnare. Så till exempel en halv kan vi förlänga. Eller om du tittar på 2 och 3 så har vi 2, 4, 6, 8, 10, 12. Och sen om det är 3 igen så 3, 6, 9. 12. Ser du att det finns två tal där de är samma, alltså 6 och 12, men då väljer vi dem som är närmast. Så det betyder att vi ska förlänga en halv så att det blir 6 och vi ska förlänga en tredjedel så blir det 6. Så det betyder att vi har multiplicerat det med 3 och vi har multiplicerat det här med 2. Så har vi 3 och sen har vi 2. Varför skrev jag där 1 där? Det är fel. Så har vi 5 sjättedelar, nästan en hel. Okej. Okay. Vi tittar på det nästa. Så har vi 2, 4, 6, 8 och sen har vi 8 redan. Så ser vi att de är redan lika i 8. Okej, så har vi, den här skulle bli 8 och den här fortfarande ska vara 8. Så har vi 1 där och sen vi har 2 gånger 4 eller 8. Så är det 4 där. Så har vi 3 åttondelar. Jag ska skriva det en gång till, den här, därför att många elever väljer att förlänga den så att det blir 16. Alltså de multiplicerar den här med 8 och de multiplicerar den här med 2. Det funkar också det, men regeln egentligen är det minsta du ska använda. Då är det 8 som är näst, eller som är minst. Men om ni tycker att det är jobbigt att göra det, att lära dig ett annat sätt igen. Så det är okej också att göra på det här sättet. Så ser du att du har 8, 16 delar, subtraherar med 2, 16 delar. Grejen bara med den här är att du kommer att jobba med stora tal och du kommer att jobba att du ska förkorta den också. Så till exempel här är det 6, 16 delar. Så 6, 16 delar det är ju jämntal, så det betyder att jag kan förkorta det båda. Täljaren och nämnaren med 2 så får jag 3 åttondelar. Har du skrivit 6 sextondelar, då är det fel. Jag brukar vara jättesträngt att bråktal man skriver på enklaste form. Det betyder att det kan jag inte förkorta något mer. Då är det enklaste form. Okej? Okay? Det här är ju med heltal och man brukar säga blandad form. Okay. Så när det är addition, det är inte så stor skillnad. Du gör exakt samma som du brukade. Du ska förlänga den här med 3. Med 3. Och den här med 2. Med 4 menade jag. Och det här med 4. Där är 4, 3 tolftedelar. Addera med 1. Som är 8 tolftedelar. Så då får vi 6, 11 tolftedelar. Det är det. Det är inte så svårt. Men när det är subtraktion, det är lite svårare. Därför att om jag skulle göra exakt samma som jag har gjort hittills, så förlänger jag den här med 4. Med 4, den här med 5, den här med 5.
Så har jag 2, 4 tjugondedelar, subtraherar här med 15 tjugondedelar. Så ser du att jag kan ha negativ, det är självklart, men jag har 2 hela här också. Vad ska jag göra är att jag ska omvandla det här blockform, menade jag, i blandad form till blockform. Det var tvärtom. Så multiplicerar jag det med och sen adderar jag det. Så får jag 44 tjugondedelar, subtraherar med 15 tjugondedelar. Så ser du nu att det är 29 tjugondedelar eller vad blir det? 19, nej, 9 tjugondedelar. Så när det är subtraktion och talet här är större, siffrorna, inte talet, siffrorna här är större, så du måste omvandla den i blockform, inte i blandad form. Så att repetera, och block med olika nämnare, du måste se till att förlänga eller förkorta den så att det blir samma nämnare. Okay. Och om det är på den här situationen, om det är subtraktion, det är lite svårare. Se till att du ska omvandla blandad form till blockform så att det är lättare att hantera. Okej, det betyder att du har någonting att göra nu, sidan 54 till 56, och du ska göra uppgifterna 30-43 till 30-51. Och jag skulle vilja att du ska rätta det du har gjort, och sen du ska titta på facit. Om du gör det fel, du kan göra om. Men om du har fastnat, så se till att fråga mig eller din egen lärare eller någon annan som kan matte. Och vi ses till nästa genomgång.